Jävligt bra, jävligt bra. Bra, bra, bra. Det är nice. You know? Och i år har Södertälje tagit 3 SM sammanlagt. Vad säger du om er och föreningen och i Södertälje där? Nej, men vi jobbar sjukt hårt, alla lagen, alla åldrar, och vi stöttar varandra liksom, så det är, ja. Och vad var det som avgjorde idag? Vad ska ni göra nu? Nu ska vi fira. Nu ska vi fira. McDonald's har jag hört. McDonald's, nej. Nej, vi ska fira som ett lag.